Jo. Er det du som er Frans? Frans? Ja. Var det Fredrik? Jag har skjult henne i jävel. Ja, så jävla tappa. Det är du som är Fredrik? Nej. Jo. Nej. Jo. Vem är du? Frank. Frank? Frans! Frans? Mm. Ska du söva Frans? Nej. Nej, men du? Nej. Frans? Du skärper till denna stadig flaska. Nej, det är du fan i. Då hämtar jag ju det gänget där och så går du på trusen fan. Ja, men jag tillhör gänget. Nej, det gör du inte. Det är inte en avsikt. Det är du och säger bara, du är ute i gänget och så... Nej, du. Jag tillhör gänget. Även om jag vet att det är den jävla han Fredrik som köper ut den så är det lugnt. Är det du som köper ut som är Fredrik? Nej, jag är Frank. Frans? Ja, vad fan jag sa. Frank? Du, jag var huvudet på riktigt. Fan, jag sa ju Frans. Nej, du sa Frank. Nej. Jo. Jo. Ja, vi har... Ursäkta mig, vakter! Vakter, vi har berusad gäst här. Han vet inte vad han själv heter. Båda är Frans, men han är Frank. Känner inte mig.